Energy DCI-130-motorn har en manuell sexväxlad låda från Renault. Energy DCI-160-motorn har en sexväxlad EDC-växellåda. Energy TCE-200-motorn har en sjuväxlad EDC-växellåda. Dessa två EDC-växellådor har en speciell växelkontroll. De traditionella kablarna har ersatts av ett trådlöst kommunikationssystem. Det ger en bättre känsla när växellådan används och dessutom blir det mer utrymme inne i kupén.